Tack så hjärtligt. Lite Deep Purple för. Ska låta min lillebror Little Mojo här på keyboard introducera nästa låt. We'll be right back.
dans och gillar lite rock and roll, wow, wow! Lite Deep Purple. Kanske världens bästa band, vad vet vi. Vi hörde Björn Höglund på trummor där. Spelade som svetten rann, som rännilar. Rakt ner i kalsongerna. Mina damer och herrar, det är dags för Highball Shooter! Tillbaka en musikalisk resa ner till 1974-75 sådär. Hälften av publiken var förmodligen inte födda ens då. Men det är rock and roll av dignitet. Deep Purple. Så tar vi ner lite grann. Sail away!
Just one more. I've been losing.
Mistreated. Shredder!
man, oh man. Woman, I've been losing my mind, and I don't know where I'm going. Baby, I've been losing my mind, and I don't know where I'm going. Now you've been misusing me, baby, cause now you know I need you. You know I need you so much, I can't even find myself. Hey, I want her. Oh, my little woman, I want her. Baby, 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 I've been losing my Här är titelspåret från samma Stormbringer! Don't bring again, down the third again. Dark clock, gather my friends.
det bra? Hur så mår ni bra? Ja, det borde ni göra. Så, vi har kommit till sista låten för oss ikväll. Innan vi sätter igång med den så ska jag vilja påpeka ett faktum här. Vi celebrerar på vissa håll här i landet en... För royalistiska tanten med blått hår firar ikväll att kungarackan fyller år. Det är fullständigt oväsentligt för oss. Däremot så har vi en gitarrist här för kvällen iklädd rollen som Richie Blackmore som fyller år just ikväll. Jag talar om Lars och Alnesjö, mina damer och herrar. All right! Woo! Lady Double Dealer, get out of my way! Tack så hjärtligt! Puss på er!
Yeah.
bas, Little Mojo Pär Westerlund, Bojel, Lars Alnesjö gitarr, Micke Klemmésson. Här ska ni ha. Är det någon som vill höra The Troopers? Alldeles strax.